Gud har länge beblandat sig med människorna. Och detta har resulterat i avkomna så kallade halvgudar. Odins korpar, Hugr och Munin, har alltid haft som uppgift att bevaka de sju världarna. Och då är hon ett extra öga på dessa halvgudar. Till en början var det inget konstigt att det fanns avkommor från gudarna bland människorna. Det var ofta dessa barn som blev jarlar över byar eller blev kända vikingar vi läste om idag. Men tiden för gudarnas inflytande minskade i Midgård och bland människorna, och det valde därför att dra sig tillbaka till Asgård. Halvgudar föddes då och då, men allt färre genom decennierna. Nu har något ändrats. Oroligheter har börjat sprida sig i de nio världarna. Något ska komma att ske. Orden har sett något. Något mycket oroväckande. Han har därför valt att ta till aktion. Han ska samla alla barn och gudarna och förbereda dem. Detta initiativ har kommit att kallas Projekt Midgård. Hej allihopa! Det här livet kommer då att vara 15-18 september 2019 på Boviks lägergård i Borås. Det är ett urban fantasy live där nutid och fornordisk estetik och mytologi kommer blandas med varandra. De olika teman man kommer kunna spela på är relationer, ättigheter, gemenskap och identitet. Alla deltagare kommer även få den här snygg t-shirt som man kommer bära. Och vill man veta mer kan man gå med i Facebookgruppen Projekt Midgård. Anmälan kommer öppna om en månad ungefär.